Du har börjat ju. Ja, men jag försöker simma. Nej. Hon sa att vi inte skulle göra det för det var inte så bra. Men lite annat sen. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill ha. Elin, du är het. Elin, du är bra. Elin, du är den vi vill